Björnvik starten. En åkare, två åkare som ligger bra till här, men det är absolut snabbast utspår Andreas Björkman. Han är full utav, det var väl Andreas Mattsson från den andra plats. Full utav en åkare. Så då får vi från Malmö som ligger på tredje plats. Eller är det Oskar Jönsson? För Andreas Mattsson och Jakob Andersson på en fjärde plats. Simon. Vi tar en titt.